Igår så sköts äntligen det nya rymdteleskopet James Webb upp från den europeiska rymdbasen på Franska Guyana. Och förhoppningen är att teleskopet ska öka kunskapen om universums tidiga utveckling. Och nu anropar vi Emil Rivera-Thorsen som är forskare och som jobbar med det här nya teleskopet. God morgon och välkommen till Nyhetsmorgon, Emil. God morgon och tack. Ni har ju jobbat jättelänge med det här teleskopet. Ni måste ju ha firat igår då, när uppskjutningen äntligen blev av. Jo, lite grann. Det var det ju. Jag kollade på. Ja. Berätta, hur var känslan då när äntligen tiden var inne? Det var ganska fantastiskt. Jag firade hemma tillsammans med min familj hemma i köket. Vi kollade uppskjutningen på NASAs direktflöde på YouTube och drack en liten glas champagne och lite läste barnen. Det var en ganska stor känsla. Ja, men det förstår jag verkligen. Berätta nu då, vad är förhoppningarna med det här nya teleskopet? Förhoppningarna är att vi kan lära oss mycket, mycket mer om tidiga universum och dessutom också att lära oss mer om stjärnor och planetsystem, hur de bildas, och att vi även kommer kunna se inuti atmosfärer på planeter runt andra stjärnor. Vi vet att dessa planeter finns, men vi har inte kunnat se dess atmosfärer hittills. Men Emil, om du förklarar för oss liksom, vad det är vi kommer kunna se som vi inte har sett tidigare, för det finns ju redan teleskopet där. Ja, alltså James Webb är mycket, mycket starkare än Hubble till exempel. Den är ungefär 100 gånger mer känslig än Hubble. Så vi kommer att kunna se mycket, mycket fler, mycket, mycket mer ljusvaga saker än vi kan se med Hubble. Det betyder att vi hoppas att vi kan se de första stjärnorna som bildades ett par hundra miljoner år efter Big Bang. Och dessutom, som sagt, hoppas vi kan se atmosfärer på planeter runt andra stjärnor. Vad spännande. Vad kan vi göra med den informationen då och den vetskapen? Ja, det är en bra fråga. När vi kollar på andra stjärnor och på planeter runt andra stjärnor är det ju förhoppningen att man kanske kan hitta tecken på biologisk aktivitet där. När vi tittar längre bakåt i universum, som liksom är närmare på mitt personliga forskningsområde, då hoppas vi kan se de första stjärnorna som bildades i universum någonsin. Och det är ju liksom en ganska stor sak att kunna se. Om man vill veta hur universum har utvecklats, var allt liv och allting kommer ifrån. Ja, det är inte bara en stor, eller hur, men det är en enorm sak att kunna se i så fall. Vad jobbar ni liksom med för tidsperspektiv? Kollar man av data varje dag eller liksom är det på halvårsbasis? Hur mycket förväntar man sig kunna se snabbt, initialt? Det kommer dröja ett tag innan vi får första bilderna. De måste flyga till sitt kretslopp i det som heter andra Lagrange-punkt 2. Och då måste även alla instrument kalibreras och inställas och liksom värmas upp och sådär. Så det kommer dröja ett halvår innan vi ser första bilderna. Men jag misstänkte det, Emil, för du får upp våra förväntningar här väldigt, väldigt mycket. Och det ska bli jättespännande att följa. Men det kommer ta ett tag innan vi kan se den första datan. Ja, jag förstår. Vad fint. Stort tack för att du var med oss. Och grattis är väl på sin plats att säga då att ni egentligen är igång. Tack. Ja. Tack. Ha det så fint. Hej då. Hej då.